Vi måste avslöja hur de genom media aktivt stämplar människor som de tycker har fel åsikter och hur de hindrar att vi får prata om en mängd viktiga frågor. Vi måste avslöja att de är de som har skapat den politiskt korrekta ideologin som idag är rådande i vårt nya Sverige. En ideologi där kön inte existerar, där massinvandringen är bra för Sverige och inte kostar någonting, så att med